kan bryta. Man får tro det som är en stad som ger elektriciteten. En knäpp bevarar ej besvär och det blir volter i tråden. Och utav volter blir en pärm, man blir en klok att förstå det. För allt går ju med elektricitet. Elektriskt är det konstigt med det elektriskt. Det strömmar ljus som ni vet, tvärs och tvärs genom tråden. Tro på elektrisk väg, det är ju bara att knäppa. Och äggen trillar väl snart iväg, utav sig själv ner i skeppan. Och sen tröskar sig själv till slut, den släpper stötar och kåren. Och ska man nacka en gammal stut, men man ger en dödsstöt med tråden. För allt går ju med elektricitet, elektriskt är något konstigt med det. Elektriskt, det strömmar ju som ni vet, är som tvärs genom tråden. Ska hon kalva man sätter på ett batteri som i gnistor. Och kalva kommer det då vagon som kom på serister. Och kyckling blir det i varje ägg, för utan tupp ska ni veta. En drar en trådstump ifrån en vägg, och resten gör elektricitet. För bredvid sängen jag har en tro som har en lampa i ändan. För jag har ljusblått jag vrider på, men stickor går ej att tända. För det gubben lampa jag hittar på, ett sätt som nog ger mig tummen. Jag sticker åt en liten tråd och vrider på hela strömmen. För allt går ju med elektricitet. Elektriskt är det något konstigt med det. Elektriskt det strömmar ju som ni vet, här så tvärs genom tråden. Nu när vi har sjungit så mycket så vill alla lite torra i strupen. Får vi bjuda på lite hembränt? Ja, av skånska Lasse förstås. Ja, vi tänkte sjunga och spela hembränningsvisan. En dag det hände sig, fjärden kom till mig och sa jag har en skatt. Det är din kronoskatt som du har skyldig vatt på länge, nu får du betala. Men ingen kom och jag hade det och in. Så jag drar nytta av mina långa ben. Och singel i dutten och tar med skjuttan, skattepengar blev han utan. Jag hyrde en motor till Skänninge, jag får för att hämta min ranson. Men sorgen den blir stå min mop och fadigt att för fjärdingen har varit och sagt att jag har rätt på skatt. Så hem jag åter med väskan lika tom som att den var ner till Skänninge jag kom. Och singel i dutten och tar med skjuttan, min ranson den blev jag utan. Då tänkte jag som så, en kunde kanske få en hemma gjorde knappt. Så hem jag lade och socker la i blöt i ladan i blandat för att en uppe få till maten. Det gäste inte på några sätt och vis. Så jag fick ge hela klabbet till min gris. Och singel i dutten och ta med skjuttan gris. Det har jag sen varit utan. Då var det en som sa, vill du en nubbe ha så kan du ju rena dundreta. Och jag hej svavel syra i, så ska du sen få se att nubben kommer klar ur pipen. I apparaten jag hällde motorsprit och lite syra jag också pillade dit. Åh, singel i dutten och ta med skjuttan, nu skulle inte jag bli utan. Och sen jag ställde in min grej på vebon in och tände vägen på en fot och skicka min. Så satte jag mig ner och väntade på det där som skulle komma ur spiralen. Men ett, två, tre, hela helsiket smalt till. Och halva veborna vände sig på sned. Och singel i duttan och tar med skjuttan, vebor har jag sen varit utan. Nästa visa, den handlar om hur det kan gå när man är berusad. Ska handla flera olika saker samtidigt. Den heter hårväxtmedlet. Mm.
Herr Percy Wenger, han hade läst i en tidning som ut i landsorten hade en hiskelig spridning. Allt om en firma som sökte köplyssna kunder utav ett piller som hette Vårväxtens under. Se, det var uppfunnet av en engelsk professor som garanterade alla skalliga gässor en till det bättre och mycket möjligt på förvandling. Plott efter 3 eller 4 dagars behandling. Nu var det så att Persa Persson hade en kärring som var så flintskallig att hon väckte förfäring. När så annonserna just om vårmedlet läste, han med beslutsamhet och från soffan sig viste. Och in till staderna for med förmiddagståget, men under resan han kom att tänka på någon. Han skulle samtidigt in till grosshandlaren Jönsen och köpa med sig ett paket ägg från hönsen. Han köpte ägg från hönsen, piller och skumrum. Sen på hotellet han söp sig fuller och dum han. När han kom hem igen var ju så lagom i smeten att han förväxlade ganska lika paketen. Och följden blev att Peppersa skalliga kärring fick för sin hårväxt en mycket underlig näring och käka ägg från allra största förtjusning. Och ut i hönsgården där efter piller var rusning. Men efter 3 eller 4 dagars behandling, det börjar synas en ganska märkbar förvandling. För gumman Persson hade oenklart på sprallen och palka hår hade varje höna på skallen. De fick mustascher som nästan släpa i backen och själva tuppen gick med helskägg på nacken. Och gumman Persson hon värpte ägg ut i sängen som var så stora som halva huvudet på drängen. Hon värpte ägg så hon blev förmögen på kuppen och permanentare blev hönsen och tuppen. Ja, det var gammal och fröjd och skolke i vängen, men så här mycket har jag inte ljugit på länge. Nu förstår vi att ni är väldigt kaffesugna. Så vi tänkte avsluta vårt lilla program med att sjunga en av Skånska Lasses uppfinnarvisor. Den heter Dammsugsmaskinen. Johan har köpt sig en sugapparat och den ska ni tro är av fint fabrikat. Med den kan man rengöra koppar och fat, men den som ska sköta får inte vara lat. För liksom till Johan är i stan han den beställde att den kunde suga till sig sola om det gäller. Den putterar och fräser som en flymaskin och det som är iväg och följer med utin. Hade Rio, hade Rio, hade Rio halt, åker in fast slungarna var smala. Med den kan man ringer och oxar och svin, det kan man kalla en dammsugsmaskin. Nu börjar vi städa, sa Johan en dag. Vi börjar med sängkläna, tror jag blir bra. Håll ut i soffan så suger vi till. Nu ska loppor av en glas åt helsike till. Det bullar och det dundrar och det brakar och det dånet. Lotta blev rädd där i kunden mot typona. Herre min gistanna motorn och kar. Nu finns det mycket av pinsoffa kvar. Hade Rio, hade Rio, hade Rio hala. Tog in på slangarna och smala dess. Kan ni tro att det gick med ett kick? Det räcker man kalla en sugarmanik.
Nu börjar vi städa i laggården ett slag, för där är rengjort på många goddag. Jag struntar precis i om kvittren får slag, för inte ska det vara om det är påbjuden dag. Och nu så blev det fart igen och jädra och anåda maken till huvudet. Fick man aldrig skåda kycklingar och höns jämde dynga och lo. Skulle min son, skulle vara smart. Hade Rio, hade Rio, hade Rio Haaland. Åker in på slangarna och småla hornen på oxen. Det rakna till slut och rumporna på kvittren stod rätt ut. Ja, det ska ni tro av ett helsikes liv. Kvittren det skrek som det stuckes med kniv. Och mitt ut i röran tog Lotta sina kliv. Hon skrek och hon rullade som ett sprucket på sitt liv. Stanna ju ett ställe, vad kan du inte se det? Du ställer ju till mig så jag dittnar i ledet. Johan har svaret, det tycker och jag. Honom har du lyktat för eviga dag. Hade Rio, hade Rio, hade Rio hållat. Tycker in på slangarna och smala. Där är kärring och lille. Rör du för jädrig så åker du med. Men när som att laggården var städad och fin, tog Johan och stanna sin dammsugsmaskin. Så öppnade han locket och tittade ut in. Och då var det Johan som brast ut i flin. För där så fanns ju allting ut i stora gånger. Katter och råttor och lottas kassanger. Kycklingar och kalvar och höns var i. Det lyckna precis i gymnasieri. För hade Rio, hade Rio, hade Rio Haaland. Gick in på slangarna och smala. Johan han tar det och själv var snill. Det kan man kalla en dammsugsmaskin.